Jag står och väntar lite här och andas, för jag har sån ångest av dagen just nu. Det är så jobbigt. Ursäkta, får jag bara fråga? Jag håller på att göra en enkät om liksom hur, vad folk tycker om maten här och så. Tyckte du att den där var god? Och då får jag fråga, för att enkäten handlar också om vi har samma smaklökar. Får jag smaka jättelite av din mat? För att se om jag tycker samma som du. Ja, jag måste få med mig allting. Oj. Vitlök, men det är stor. Ja, det var mycket vitlök. Mm, men den var god. Men då tackar jag dig så jättemycket. Jag är just nu den märkligaste människan som går runt här inne och smakar på folks mat. Så jag frågar, skulle jag kunna få smaka en bit på din sallad med min gaffel? Vad tycker du om salladen? Den var väldigt god. Den var väldigt god. Men projekt här. Det heter Våra smaklökar.